Ja, det är inte så mycket kvar, men lite grann kvar. Det händer mycket på skärmen framför mig, så jag väntar på att det ska hända klart, för nu är det nog min tur till och med. Nu byter jag fot igen och är inte längre moderator, utan avslutande föreläsare. Kan inte köra. Nej, vad står det? Ska freebasea utan bilder. Det kanske är så det blir. Ja. Jag passar på att prata så länge utan bilder då. Jag har ju en presentation som heter Artrapportering nu, då och i framtiden. Jag har faktiskt valt, när jag såg alla fina presentationer som kom in, så bestämde man för att den får väl inte heta, jag tar bort det där nu, för jag insåg att det är så oerhört mycket som beskriver nu. Utan istället så tänker jag att jag går på dåtiden och framtiden rakt av istället. Och i väntan på om vi får bilder eller inte. Helt osäkert. Det händer mycket. Jag tror jag ställer mig här så slipper jag bli så delaktig i någonting annat. Jag tänkte faktiskt börja med en bild på en fjäril. Ni får väl föreställa er. Jag berättar om det i alla fall. Tänk att ni ser en bild på en liten prickig fjäril. Liten, naggande, god och vacker. Sitter på en nål och under så står en etikett. Och så står det Quensel 1802, tror jag det står på den etiketten. Och då vi som är nördar, vi vet ju faktiskt att det handlar ju om att vi har auktorn, vi har årtalet, artbeskrivningen kom. På etiketten så står det Acerbia alpina och några här inne vet jag reagerar och vet att det är den som på svenska heter nordisk igelkottsbindare. Fantastisk fjäril som inte observeras, som man får lita på Artportalen i alla fall, sedan 2014. Finns på i princip en sluttning uppe i svenska fjällkedjan nära Abisko. En fantastisk fjäril som alltså beskrevs så tidigt som 1802. 1802, just det, år 1802. Vad hände 1802? Vem var det som beskrev den? Vem var den där Quensel? Jo, han hette Konrad Quensel. Han var ett tag verksam här i Uppsala. Han var amanuens vid Botaniska trädgården här. Därefter fick han anställning vid något som på den tiden hette Vetenskapsakademins naturaliekabinett. Är det namnet bekant? Ja, några är det här, för jag vet att några är utsända därifrån. Det vill säga, det är ju det som är Naturhistoriska riksmuseet i Frescati. Det är det vi pratar om helt enkelt. När han fick den tjänsten på Naturhistoriska riksmuseet så brann han lite grann för att ta tag i saker som ännu inte var publicerade, material som har kommit in. Men på den tiden var det inte faktiskt bara fynd i form av belägg utav liksom nålade fjärilar, utan kunde det vara faktiskt också material som hittades i reseskildringar, till exempel uppe i det fjärran nord, uppe mot Nordkapp och däromkring. Och någonting som han hittade som gjorde honom nyfiken, där han började reda i vad fanns det för någonting som ännu var obeskrivligt. Det var en Giuseppe Acerbi som hade gjort en reseskildring av en resa bara några få år innan, alltså vid slutet på 1700-talet. Under 2 år så var han och en italiensk resekompis, de tog sig upp till Stockholm, stämde träff där eller bildade kompani med en Anders Fredrik Sköldebrand, åkte över och via Finland så åkte de upp till Nordkapp och tillbaka. En fantastisk resa. Och med tillbaka var det inte särskilt mycket beläggexemplar, men väl en reseskildring som blev på den tiden en kioskvältare där han beskrev den här resan till Nordkapp. Och i den här boken som ni då får se en bild från, där finns det en liten, jag tycker den är ganska roligt, för ni får föreställa sig inte en alltför noggrann teckning eller målning av en liten fjäril. Och utifrån den här målningen i Giuseppe Acerbis bok så gör han då en beskrivning. Sen är det en kul grej. På den här tiden så gick det ju till på rätt udda sätt. Till exempel så var det så att när han skrev den här reseskildringen, Acerbi, så var han inte särskilt snäll mot sina svenska reskamrater. Vilket gjorde att Anders Fredrik Sköldebrandt 2 år senare gav ut en bok där han bara gick i försvarstal. För att vi var inte alls så dumma som Giuseppe säljer. Det är lite kul. Det roliga här tycker jag egentligen är att man gör en artbeskrivning på en målning. Utifrån en målning. Nu finns den här arten och är rödlistad och en av våra mest hotade fjärilsarter, om den nu finns kvar. Det hoppas vi väl. En annan abrovink. Linné som på något vis startade här med binomenklaturen och hade en hög ambitionsnivå om att beskriva alla arter. Han gjorde ju lite försök som idag kan man le lite i mjugg åt dem. Jag tycker det är till exempel lite roligt att när han beskrev arten människa
så ville han gardera upp sig. Han hade ju inte rest så mycket själv, så vid sidan av Homo sapiens så beskrev han bara på hörsägen en vad vi kallar för en skrivbordsart som fick heta Homo monstruosus. Och jag måste bara läsa för er vad jag tror det var i den 10:e upplagan av System och Nature. Då beskriver han vad det här samlingstaxonet Homo monstruosus omfattar. Hör och häpna. Omfattar de med deformerade huvuden i Kina och i Kanada, alpdvärgar, patagonska jättar, kretiner och entestiklade hottentotter och sävlika europeiska flickor, alltså flickor som hade väldigt hårt snörda midjor. De hördes till Homo monstruosus. Tycker det är lite roligt någonstans. Här har vi fjärilen, snygg är den. Så, här är boken. Här har ni originalteckningen, nummer 4 där, visst är den snygg. Nu hoppar vi fram, vi har pratat om pelikanen, det struntar vi. Och Linné har vi avverkat, vad fina kläder. Också en som tyckte att norra Sverige var väldigt exotiskt. Men här Ulf, det här är ju direkt ifrån din arbetsplats i arkiven, eller hur? Ja, det är en liten söt sak ifrån Nya Guinea. Ja, och det roliga med att själva blomman ni håller uppe som är holotypen för någonting som beskrevs som Papilionopsis stylidioides, om jag fick till det rätt. Ja, som ni säkert känner till så finns det ju en djurskvader mellan den, vad är det nu, en hare och en tjäder. Men det här är faktiskt en växtskvader. Precis, för grejen var att det här, den här växten följde med paret Sten och Dagny Bergman från en av deras resor till Nya Guinea. Hon hade samlat in det här på någonstans 1600-2000 meters höjd och kom tillbaka med denna. Togs rast om hand av en holländsk professor, Van Stenis, som beskrev det här som Papilionopsis stylidioides och gjorde en fantastisk teckning av det. Så skulle vara en ny ärtväxt. Eller hur? Och ett nytt släkte från Nya Guinea. Ett helt nytt släkte. Sen tog det några år framåt. 1977 hoppar vi fram till. Bernard Verdcourt, botaniker vid Royal Botanical Gardens, alltså Kew Gardens helt enkelt. Expert på just ärtväxter. Kände igen den där som en östafrikansk ärtväxt som också finns spridd i övriga tropiska världen som lite invasiv. Och finns från Nya Guinea och tyckte blomställningen var väldigt lik. Och tittar ni noga på bilden så ser man att den vänstra blomställningen, det syns inte, men den är lite hårig och luden. Medan den högra som är i knopp ser väldigt annorlunda ut. Så det hela slutade med att han undersökte plantan och det visade sig att det består av två helt olika växter. Bladrosetten tillhör en enhjärtbladig växt som är absolut hemmahörande på Nya Guinea. Och det andra var precis den östafrikanska ärtväxt som man trodde. Så att ja, skvader. Men så här kan det gå till också. Till och med ett beläggexemplar räcker inte alltid hela vägen. Och en typ, och den finns i Stockholm. Ja, tack så jättemycket Ulf. Och nu har jag förbrukat min tid tror jag. Och jag avslutar med att vi bläddrar fram en massa bilder. Några bilder jättesnabbt. Ja, får jag göra det? Ja, vi gör det. Vi bläddrar på. Jag bläddrar på. Herregud. Här hade vi den. Och kolla vad snygg den är. Den ena originalväxten till vänster. Enhjärtbladiga och fabasen till höger. Station Linné, insamling, jag pratar inte artportal, jag pratar om att först så samlar man in med modern teknik. Man sorterar materialet, man tittar på det, experterna får ta titta på det här. Beskriver en ny art efter att ha sorterat upp dem. Här är det Mattias och Katrin Jarsov som ni såg på förra bilden, som är världsledande experter på gallmyggor. Och om ni tittar riktigt noga på namnet där så står det ju faktiskt något väldigt intressant. Det syns där, Gardenforsia ulandica. Gärdenfors, vinka till oss. Vad kan vara roligare att få ett helt släkte, nytt släkte uppkallat efter sig? Men ska jag säga, här har man naturligtvis också tagit DNA-provet som ingår i vårt kartotek för barcoding. Och jag vill bara säga att är det kanske det där som är framtiden, barcoding? Det är ju mer pålitligt än människor i alla fall att göra en genetisk analys. Jag tror att några här inne håller definitivt med mig. Och vi har ju faktiskt stora projekt som pågår just nu. Vi har IBA. Projektet baserat på Riksmuseet där man tittar på insamlat insektsmaterial och försöker beskriva vår mångfald på det viset. En förlängning av det där SMTP-projektet vid Station Linné. Vi har Lifeplan, ett systerprojekt på andra sidan Östersjön i University of Helsinki. Och vi har med massor med metoder, samla in luft, samla in jord, maläsfällor.
viltkameror kan ni tänka och naturligtvis spela in fågelljud och fladdermusläten och sen analysera detta systematiskt. Fantastiska metoder. Så var är framtiden på väg? Och vi har också, ska jag säga, The Coster Seafloor Observatory, medborgarforskning där granskarna är vanliga människor som går in och tittar på videofilmer. Fantastiskt kul. Och därmed är jag klar. Tack för mig. Stort tack, Per, för det här föredraget och för att du klarade dig ur den här knepiga situationen. Kan du tänka dig, du får en liten present här. Jag undrar vad det är. Ja, kan du kolla? Det här, kanske. Ja, det är jätteroligt. Ja, men stort tack för föreläsningen. Och nu vill jag... Nu går vi mot slutet av konferensen, men vi är inte helt färdiga. Vi går över till någonting annat så småningom också. Men för att avsluta konferensen så skulle jag först och främst vilja tacka dig igen, Pav. Ni ser vad som händer när han tar av sig moderatorhatten. Tekniken börjar strula, tiden hålls inte längre. Så du har gjort ett jättebra jobb idag för att hålla ihop hela schemat. Så stort tack för det. Sen vill jag tacka alla...